Sju personer fick föras till sjukhus efter att en Djurgårdsfärja kört in i Skeppsbrokajen i Stockholm i hög fart. Omkring 50 personer fanns ombord vid krocken och 16 av dem ska ha skadats. Enligt ledningsoperatören vid SOS Alarm ska det dock inte vara några allvarligare skador. Orsaken till krocken är fortfarande oklar och polisen har inlett en förundersökning om vårdslöshet i sjötrafik.